Okej, då ska jag visa er rum. Det är då en av sköldpaddorna. Jag tror det här är Hakuna. Och sen har vi en annan som heter Matata. Hakuna Matata betyder inga bekymmer på swahili, som är ett av språken som används i Kenya. Och de som vill kan lära sig språket här efter skoltid. Jambo, jambo bwana, habari. Mambo är hej eller ja. Och karibu är välkommen. Ja, jag tycker att det är lätt att lära swahili. För att det är inte lika många bokstäver som i svenska. Många av eleverna på den här skolan är från Sverige och de lär sig samma saker som barn i skolor i Sverige gör, som svenska, matte och engelska. Och runt om i världen så finns det såna här svenska skolor i 9 länder där det går totalt 1000 svenska elever. Att gå i skolan i Sverige är ju gratis, men för att gå här på svenska skolan i Nairobi så måste föräldrarna betala. Och de flesta elever bor här för att deras föräldrar har flyttat hit för att jobba eller för att en av föräldrarna är från Kenya och den andra är från Sverige. Pappa fick ett jobb här. I början så kändes det väldigt konstigt att ett helt nytt land. Och, alltså det är ju väldigt häftigt att få den möjligheten att bo här ute. Och sen så värmer man sig också. Man känner sig också lite mer som hemma när det är många svensktalande personer som går på den här skolan. Det är annorlunda från Sverige. Det är mycket mer, man kan inte gå fritt i kampen och så. Kenya är ett av Afrikas största länder och här bor ungefär 5 gånger så mycket människor som det bor i Sverige. Men hur människorna har det beror väldigt mycket på hur mycket pengar de har. Är de rika bor de i fina hus med höga murar och stängsel, men är man fattig så bor man kanske i samma rum med hela sin familj. Ja, det är stor skillnad på hur man har det här i Kenya. En del familjer har inte ens råd att låta sina barn gå i skolan. Och de som går i skolan har oftast inte pool och tennisbana på skolgården som de har här. Men något som påverkade alla elever i Kenya var när skolorna stängde ner under pandemin. Det var väldigt tråkigt. Vi fick ha skola online. Det var ganska svårt ibland, men det är skönt att skolan är tillbaka nu. Vad är det bästa med att gå i skolan här? Man träffar nya kompisar från olika ställen. Nästan alla människor här, de är så generösa, hjälper till med allting. Och, ja, jag älskar det här.